Sådär. Jag har då två personer som går i samma skola och en morgon går Alma hemifrån klockan 8.02. Och Karin går hemifrån klockan 8.05. Vem kommer fram till skolan först? Och I påstående 1 så har man samma medelhastighet. Och här kan vi inte säga någonting. Det är ungefär som att säga att båda två förflyttar sig med farten 3 meter per sekund eller båda två går lika fort. Är det då någon som har en kilometer till skolan så kommer den att komma fram mycket snabbare än om den andra har 15 mil till skolan om man tänker extremen så här. De kan fortfarande ha samma medelhastighet. Det är bara det att den ena har väldigt långt till skolan och då tar det lång tid att ta sig till skolan. Så informationen i ett räcker inte. Om man vet att Alma har 500 meter till skolan och går och är framme klockan 08.10. Då får man ju inte veta någonting om Karin. Så På så sätt räcker det inte två. Om man tittar på ett och två tillsammans så är det också så att det inte räcker till. Det, för Vi får inte veta hur långt Karin har till skolan. Vi vet att de har lika vi vet att de går med samma fart, eller springer med samma fart eller cyklar med samma fart. Vi vet att de har samma medelhastighet. Men vi vet inte hur långt Karin har till skolan. och Därför kan vi inte säga någonting om vem som kommer fram till skolan först. Det kan vara så att Alma är framme först. Det kan också vara så att Karin är framme först. Vi kan inte avgöra. Så alternativet som är det korrekta är alternativ E. här.